Okej, vi är framme vid kapitel 5. Äventyren som hade uppdraget från Karla här, att, eller kapitelkortet, lämna någon form av budskap eller grej till ärkekanslern, har kommit fram till Magiska universitetet. Och därmed börjar kapitel 5. Vi ska se, här finns det som innan en lapp att läsa. Det finns också lite andra saker, en stor lapp, okej. Och det finns mer grejer. Oj, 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 vad det finns grejer här. Nu ska vi se. Vi läser en berättelse. Kapitel 5. Onda trollkaren. Ärkekanslern tar emot paketet från svärdsmästaren och tackar. När hon frågar vad paketet innehåller svarar hon att det kan vara viktigt. Svarar hon bara att det kan vara viktigt i kampen mot onda trollkaren, men att hon inte kan berätta mer än så. Däremot har jag andra saker att berätta. Följ med. Hon går fram till en stor karta som visar hela Altrix. Vi har haft kontakt med dvärgarna och alverna. De är beredda att hjälpa alla hjältar som kämpar mot den onda trollkaren. Ser du? Här och här. Det är hjältarnas broar. Om ni går över dem kommer ni till den mörka delen av Altrix. Där finns dvärgarnas och alvernas boningar. Men där finns också fler och värre faror. Ärkekanslern pekar på andra delar av kartan. Här i träsket är onda trollkarlens makt särskilt stark. Och ni löper stor risk att bli upptäckt av henne när ni går där. Jag säger när och inte om. Eftersom enda vägen till onda trollkarlens torn går genom träsket. Och enda sättet att driva bort den onda trollkaren är att övervinna prövningarna i hennes torn. Mitt råd är att ni håller samman och hjälper varandra så mycket ni kan när farorna tätnar. Det känns som att rummet blivit mörkare och kyligare medan ärkekanslern pratat. Den onda trollkaren måste stoppas. Det finns ingen annan väg. Så drar ärkekanslern bort draperier som skymt fönstren. Du kisar i det skarpa ljuset. Men det är inte bara dvärgarna och alverna som kan bistå er. Tack vare modiga experiment har vi lyckats skapa en ny typ av besvärjelser som kan fortsätta att verka långt efter att de slungats. Följ med! Då ska vi se vad det blir för regler och grejer som händer nu. Det är inte jättemycket, men det är lite grann. Ses i nästa video.